får du berätta vad du heter och vad du Ina Fjellman, jag är hälsoekonom, jobbar just nu på Uppsala universitet. Och du presenterade en intressant kalkylmodell. Ja, jag har presenterat en modell som vi kallar hälsokalkylator, som egentligen byggs på en modell som vi kallar riskfaktorer, hälso- och samhällskostnader. Och den modellen jag jobbar i nästan så att säga, 10 år, och det är samband mellan de stora sjukdomsgrupper och de 4 riskfaktorerna som kraftig övervikt, daglig rökning, dåliga motionsvanor och hög alkoholkonsumtion. Och den modellen beskriver hur kan vi påverka insjuknade i de stora sjukdomsgrupperna om vi lyckas att minska förekomst de 4 riskfaktorerna på befolkningsnivå. Och grejer eller poäng med den modellen är att även varje region eller landsting kan laborera med egna data och ta fram de hälso- och sjukvårdskostnadsbesparingar eller tvärtom om man ändrar de riskfaktorerna på befolkningsnivå. Jag vet inte, jag hoppas det låter så det är, begripligt. Det är lite som en motivation låter det ju som. Ja, det är, att liksom ja, uppmuntra att verkligen visst, jobba med levnadsvanorna. Att visa svart på vitt, att det lönar sig att satsa på positiva förändringar i levnadsvanor på befolkningsnivå. Så det, visst, det är mycket enklare att laborera med modellen att verkligen uppnå de procentändringar, men egentligen visa det eller kan skaffa engagemang att jobba i området. Mm. Och vad heter det? Hur ska det här spridas nu? Uppdragsgivare är nätverket för hälsofrämjande sjukhus och vårdorganisationer. Det är uppdragsgivare. Så de har betalt för den utvecklingen. Samtidigt är Uppsala universitet också på något sätt delägare av modellen. Som vi pratade tidigare ska det spridas via nätverket. Ja, just det, via HFS. De som är medlemmar i nätverket får den programvara visst gratis. Det blir förhindrat för att kopiera, antar jag. Så jag tror att det måste vara, annars det sprids och man har ingen kontroll. Så som du ser, att det finns möjlighet att ändra modellen, men den möjligheten är ganska begränsad och det är begränsat till vissa personer som viss behörighet. Just det. Så att nu kan man säga, nu lämnar ni det här till HFS och så säger ni, varsågoda, lycka till. Typ så. Okej, okay. Ja men det är bra. Kommer ni att presentera det här på HPH någonting? Yes, vi ska presentera det på konferensen. Mm. Vi skrev en abstrakt och fick presentera det på oral session i Göteborg. Mm. Och dessutom som Margareta föreslog, det kanske inte så dumt idé, att visa själva programvara på någon... Ja just det, att man får prova den, ja. Det tror jag är mycket online, bra idé. Online bildspel eller något sånt. Show and tell. Ja, ja. Så ja. Det har jag inte tänkt på det, men jag tycker det är jättebra. Ja, det tror jag. Det kommer att ha stor effekt. Det ska verkligen slå. Ja, men då får jag tacka så hemskt mycket för din medverkan. Tack.